Avem vedere mă zic Elliot, de ce nu face pe Leon Bush? Välkomna till Pico Park. Vi har 8 pers med oss här som ska ta oss igenom hinderbanor. Och jag är den gröna längst till vänster här. Vem är den blå bredvid mig? Det är jag. Det är Max. Och vem är den orangea bredvid dig? Det är Kräftan. Det är Kräftan. Och vi har röd. Pao. Pao. Och gul. Gul. Kia. Kia. Och vi har lila. Eller ja, lila. Lid. Lind, så det är väldigt nära lila. Rosa då? Laneboy. Laneboy, det lät som du sa Lindboy. Så jag trodde det var så. Det också. Okej, grå då? Elias. Fan, du är den enda som inte har någon färg. Det är ganska dystert. Ja. Här är vi allesammans, tjena! Trilla inte ner där. Nej, men fan, trilla ner. Åh, jävlar. Okej. Det är väl bara men vi ska hjälpas åt för fan. Stå på varandra. Jag är sist tydligen. Om jag gör så här nu då. Okej, okay, så står man. Så när man står, ibland följer man med och ibland inte. Nej, man följer med om inte någon annan står i vägen för en. Okej, okay, jag tror att om jag står på någon och rör mig, då åker jag inte med. Då prioriteras min gång liksom. Ja, just det. Ja, så blir det. Okej, vi får Nej! Yeah, vi asgruva. Och det är nyckel uppe, guys. Jag vill jag. Vi måste ha 8 pers här. Hoppa inte. Hey. Nej, men vad fan? Jag kan inte lämna. Nej, dör. Nej, vad fan? Wow! Vi kommer inte in, vi är för många. Man måste klicka upp här. Jag märkte det. Hallå. Vi gjorde klart det, guys. Vi klarar det. Vi är bäst. Ja. Okej, bana 2. Kommer vi klara andra banan i frågan? Ja. Hej. Ja, vänta, måste vi vara 2 här för att kunna putta? Åh, för att putta den, okej. Okay. Och så behöver vi ha alla powers liksom of the 8th dragon här. Ja. Glöm inte. Ni kanske borde göra typ en trapp. Men kan ni inte knuffa på oss och det räknas? Jo, exakt. Jag tror om ni trycker in i våra ryggar så går det. Jaha, man ska knuffa. Ja, men det är klart. Jag visste det. Jag tänkte använda liksom the force och flytta den med mitt huvud. Åh, men gå ju efter varandra och putta. Sätt i nyckeln, för fan. Vem är det så här? Men hur? Den måste väl nudda dörren, inte? Vi måste putta tillbaka den här, va? Ja, vi måste ju... Putta tillbaka. Ja, för att du ska kunna komma upp igen. Ja, det är bättre om du puttar så det är det. Oj, det var jag som var här. Okej. Okay. Men jag fattar inte, hur ska den sista... Det var hoppa över här. Oh, ni var tvungna att klämma mig nästan. In genom dörren. Ja, men var nyckeln. Lås upp för fan. Ja, det är din. Lind. Ja, men vad fan, Lind, vad håller du på med? Ge den till Elias. Jag tror det här kan ju... Åh, nej, inte stå! Bra. Ja, det är rädd, let's go! Snudde nyckeln. Ja. Jag joinkar nyckeln. Okej, nu jävlar. 3:an. Kommer vi överleva? Oh, shit! Nej, men hallå! Vad fan gör ni? Vänta, jag gör så här först. Så, gå nerifrån upp liksom. Okej, gula lite mer. Och sen... Och så öppnar du den. Let's go, let's go! Fast jag är ju värsta ensam här nu. Jaha, ni måste öppna nu vägen till mig. Oh! Ni får stå, ni alla måste öppna... Det är tvärtom öppning liksom. Så, nej jag tror en i taget öppnar sen. Öppna dörren! Elias, öppna dörren! Varför öppnar du dörren i det här? Ja men vad fan, varför öppnar du... Varför står Lind där? Han vill inte följa med. Gav upp det. Nu jävla 4. Sista på den här världen nu. Kan vi klara det? Nej. Ni blev pressade under en plattform. Okej. Vi behöver 6 här uppe. Men kan... Nej, 3 till.
Okej. Okay. Jag klarar. Sen kan den här lyftas ner. Och ni kan, nu kan ni komma med oss. Okej. Och så hoppar vi så att alla måste hoppa hela tiden. Fort. Vi kunde ha dött där. Här måste vi vara två. Men vad fan? Eller vi måste alla vara här fort som fan. Yeah. Eller nej, vi kan ju bara vara två. Alltså om vi alla tre. Vem är det som men är under? Nej. Vi måste hoppas att ni rosa kommer. Så står alla de här i en hög som flyttlåda liksom. Okej, lås upp för fan. Men lås. Nej. Vad fan? Okej, jag hoppar det. Vänta, jag kan stå på dig så kan du hoppa över va? Nej, jag kan inte hoppa, men jag kan gå. Just det. Jag står redo. Så, nu. Nej, men vad fan? Fan, vad svårt att öppna jävla dörren. Det var ju fan. Alltså, det är alltid den ovanför som får nyckeln. Om det är den som nuddar nyckeln sist, va, som håller den. Ja, de borde ha som i Mario Maker. Man liksom måste trycka ner någons huvud för att få nyckeln. Vi klarar världen. Ja, vi klarar värld 1. Kommer vi klara värld 2? Oh shit, nu har vi massor att välja. Go together, nu har vi ett rep. Åh nej. Det kommer gå jättebra. Jävlar, det här kommer gå så bra. Ja, men vänta, vi måste gå i led nu. Vi kan inte gå i led nu. Alltså, det är ju helt... Ska vi inte ställa oss alla på varandra? Så bara några få behöver gå. Men kan ju inte hoppa. Just det, vi kan hoppa. Kan vi inte gå i led? Och jag kan inte gå för långt ifrån sjuan. Men Linn måste gå efter alltså, mig. Fan, vi har ju krånglat upp det här. Det är nu siffrorna hade hjälp, för de är i ordning. Okej, vänta, vi ställer upp oss igen. Jag tror vi är i färgordning. Gul, vad är ordningen? Så, orange 5. Så nu står ni okay, redo. Så hoppar över varandra. Ja. Yeah. Okej, okay, sen hoppar jag upp så. Va? Och sen Lila, hoppa upp på rosa. Va? Så. Men det ser ut att finnas så... någonting där nere då. Fast nu kan jag ju hoppa över. Eller tycker ni det ser ut som det finns någonting där? Det är någonting där nere. Vi hoppar ner och kollar. Wow! Ja, vi drog. Nej. Ja. Han har bytt okay, över. Vi kan hoppa över vanligt. Vi kan dra upp dig. Vänta, så. Ja, vi kan dra. Ja, vi kan. Kan jag hoppa bara? Nej, nej. Vad gör ni nu? Nej, vi måste göra så här. Vi ska göra så här. Hoppa ner, Ja, alltså vi alla typ krånglar ju. Nej men nummer 6, vad gör? Okej, vi hänger väl så här. Okej, kom upp här nu. Jävlar! Nej, men jag då? Ja. Välkommen ut igen! Jag märkte att man kunde gå tillbaka genom dörren. Okej, nu hoppar ingen över någon annan. Vi går liksom i led. Ja, men vi har inget red. Vi har ingen idé. Vi behöver inte gå i ett led, guys! Nej! Oh shit, vi behöver gå i ett led! Och här ska alla gå. Här ska alla stå på varandra, va? Ah. Ja, får inte vara mer än en okay, person. Okej, jag står längst ner. Hoppa upp mig. Det blir Squid Game så här. Okej, okay, så alla som står och... Bara Marcus rör sig nu. Annars kommer alla ramla av liksom. Okej, okay, klara, färdiga. Kör! Let's go! Ta nyckeln! Hoppa! Oh, nej! Du behöver nyckeln också! Nej! Men de respawnar kanske så vi kan springa tillbaka. Okej, okay, gör så att vi har ett högt torn igen, så den högst upp kan göra ett enkelt skutt. Ja, så ni måste klättra upp lite på varandra. Jag hoppar. Jag tillbaka. Kommer de tillbaka? Jag tror inte de kommer tillbaka. Jag har en fix för det här. Nej! Hoppa ner va? Ja, då kommer du då resetas den helt. Okej, okay, jag ska inte vara högst upp. Nu tar vi nyckeln. Okej, Elias längst ner. Så. Så det är den längst upp får bara vara beredd på att hoppa till och... Jag får försöka att liksom få den personen att landa på mig. Orange. Okej, okay, då kör vi. Jag har alldeles på mig. Rör inte Kia, för du kommer glida av annars om jag springer. Okej, då är det Kias tar den. Nej, det här borde väl bara gå, för du blir väl bara nedknuffad sen av blocket. Ja, det är sant. Jävlar, du darrar hela tornet här för mig. Way. Det här går ju bra. Ja, exakt. Ja, vi har så mycket bra teamwork. 8 personer.
Ja, då har vi tre. Okej, okay. Håller era nål. Och nyckeln är här. Ja, okej, okay, jag gör bungee jump. Nej, jag kan inte dra mot sidan. Mer än fyra får inte hänga ner liksom. Okej, okay, så de får typ hoppa ut. Vi kanske måste gå till höger här. Jag kan inte dra. Okay, grejen är att jag kan inte. Okej, okay, jag vet hur man gör. Dra upp oss. Nej, så här, du måste hoppa liksom åt vänster. Vi måste stå på varandra, tre stycken. Så, så går jag bara ut här och faller till den. Och då kommer ju alla vi hänga med. För att jag behöver tillräckligt mycket rep. Så länge vi står fem här uppe kommer vi kunna hålla er uppe. Eller hålla er vid liv. Ska vi testa? Jag tror röd behöver stå först. Nej, det var så nära! Nej, dra mig! Jag drar inte. Nej, men Lin, ge inte upp. Jävla Lin, ge alltid upp. Nej, nu ser jag inte vad fan jag är. Okej, vi måste nog vara fyra som står på. Så måste ni dra direkt efter. Marcus borde väl stå på mig, för då kan båda vi gå åt sidan. Och då åker du extra långt. Ja, okej. Men hoppa också när ni går ner. Men då borde du borde väl stå på den röda också. Och sen hoppar ni upp så. Och sen springer den röda ner bara. Åh nej, va? Ska jag bara springa ner? Du ska bara springa hålla ner. Vänster. Och vi ska hålla liksom okej, bra. Nej. Håll Lind! Vi måste vara fem pers som hänger kvar. Och vi måste liksom dra till höger. Så bara vi tre? Exakt, bara ni tre ska hoppa ner. Och vi så alla från Kia och höger ska bara hålla till höger efter de hoppar. Vi ska ju ändå stå nära kanten så de får tillräckligt med rep. Fast inte för nära kanten. Alltså jag tror vi kan ta det här lugnt till och med. För att vi behöver inte hoppa jättesnabbt, utan vi kommer ändå stå på dem när de väl faller. Så vi kan bara gå efter. Ni kan ju gå av sen i efterhand. Ja, exakt. Så du röd kan först gå ner. Ska så vi power. Ja, gå ner. Vi måste bara trycka till höger. Kia, nej. Nu måste vi upp. Kämpa. Den där gula rättarrar hårt. Kia, hur känns det i huvudet? Okej, det går nu. Ja! Teamwork. Akta den här lavan här nu. Okej, nu ändrar vi ordning. Så tänk på det. Ja, det var bara gå en i taget. Ja, exakt. Gå en i taget. Ta det lugnt. Åh, jag hoppar. Och sen får vi typ... Vänta där. Åh, nej. Sjuvan efter mig. Och sen hoppar vi upp här och drar upp resten. Ja, bra. Yeah. Det här kommer vara omöjligt att skicka in nyckeln dit. Vi får... Ja, det gick! Jävlar. Man, det här spelet är lätt ju. Säger du inte med mig jättemycket problem liksom. Jävlar, level 4 nu då. Det sista på den här världen. Vi måste sticka together, kom ihåg det. Utan det. Ja, det är en till sån här nu. Ska jag vara längst ner igen? Ja, jag vill inte vara längst ner. Nej, jag vill inte heller. Ja, nej, Kia! De puttar mig! Ja, eftersom det här är en engångsgrej så kommer den alltid starta i fall. Ja, det är så här. Men då ställer jag mig lite längre ifrån då, så att inte folk går för långt. Okej, packa upp! Ja. Hallå, Lilan, stå på mitt huvud! Tänk på att ni behöver egentligen inte stå precis på kanten heller. Vi kan ju... Nej. Alltså, det är ganska lätt upp ändå. Okej, är det står ni redo så, eller? Yes. Då springer vi och... Tänk bara att det kan vara någonting. Nej! Okej, vi får göra som en kon uppåt liksom. Det får inte vara mer än fyra upp alltså. Pyramid. En upp och ner pyramid, ja. Fan, jag måste ju vara hur stark som helst. Ja. Okej. Bygg först den ena sidan innan ni bygger den andra, vad fan. Gul får hoppa upp till höger. Exakt, hoppa upp ett steg gul och sen hoppa rosa upp ett steg. Vi kan vara fyra upp, så det är nu. Jag tror till och med vi kan vara två längst ner om vi bara springer med varandra. Jag får med någon här. Så vem gillar du det? Släpp min fot med alla. Men kan det inte vara två stycken längst ner? Borde inte det gå? Borde vi verkligen chansa på det då? Alltså om vi... För det räcker ju med att den andra som är längst ner konstant håller till höger. Och den kan ju inte kan gå ner till höger. Kan du bara gå till vänster så kan han hoppa upp på kullen? Ja, nej, nu vart de nedknuffade. Hallå. Ni måste göra en steg till vänster. Okej, då får vi köra tre längst ner. Alltså, så får den lila nu istället. Nej, men va? Ja. Den lila, jag har ett namn. Men ska vi ha en längst ner eller två längst ner?
skapa ett vanligt torn, då är det lättare att bygga konen. Ja, just det. Okej, gör bara vanlig torn på mig först här. Grön. En trappa på Marcus. Gör bara trappan. Gör en lång trappa först bara. En lång trappa upp till höger. Himlen. Och sen kan vi trycka ner alla sen. Ja, vilket stammarbete du har. Ja, exakt. Och sen har Max där. Och så. Sen kan ni två gå ner. Ja, exakt. Så. Okej. Yeah. Klara. Och så färdiga. Stå still nu. Klara, färdiga. Kör! Det är rör ni så kommer din bokstav att tala dö. Håll kvar. Yeah. Yeah. Och sen får vi släppa förbi nyckeln. Aj. Vi får inte släppa, alltså vi får inte göra att någon stannar kvar på mig. Just det, jag måste ju fan klämma hit. Men jag kan klämma mig hit bara. Okej, klämma mig till... Ja, exakt, gå under bara. Ja, den är kvar. Ja, den bara trycktes ner. Okej. Ja, men då så. Det var en trött våg när de kan inte åka upp igen. Den vågar inte. Nej, exakt. Nej. Okej, det var värld två. Då... Time limited. Nej. Oh crap. Men det, vi är väl alla speedrunners eller? Ja fan. Alla förutom du. Ja. Vi måste bara tala coins. Tala coins. Vi delar skärm också. Ja, exakt. Det finns ju fler där hållet. Vad fan? Ni måste komma till mig. Vi måste vara på varandra till och med för att. Okej, här. Så. Gå åt andra hållet. Så. Och så är det med. Men gud. Okay, ni, ja, ni tar dem där nere. Det är bra. Kom till vänster. Vi ska till vänster för nyckel eller? Nej, för mer mynt. Det finns mer mynt. Och sen boosta upp. Ja, exakt. Spring till vänster. Spring bara. Så. Nu höger. Nej, vi kom till okej. Vi gör så att 4 går upp till vänster. 4 går ner till vänster. Och sen kör vi åt andra hållet. Okej, vi 4 här nere. Alla skulle gå till vänster, var vi gick folk till höger. Ja. Ni måste busta upp varandra dit. Eller, okej, två personer kan ju ta... Det är för många här borta. Hoppa. Så. Och sen nu går vissa upp. Och vissa ner. Så vi kör bara vi här. Så, och sen får vi busta. Så, nu får vi... Nyckeln måste vi ha också. Jag tar nyckeln. Ja, så, och sen spring. Okej, släpp fram. Släpp fram. Okej, kom dra den rakt ner. Dra den rakt ner. Alltså, det här är inte bra för min fan, mitt blodtryck. 2 sekunder kvar. Nu är det level 2, 2 sekunder. Det var det här coolt. Det är coolt. Ja, det där var jag som... Vad fan är... tryck på alla knappar, för fan! Vänta, men ska... Okej, håller hon sig nedtryckt. Okej, bara upp. Bara tryck på alla knappar som jag hittar. Upp, och sen höger. Garanterat nyckeln. Det är fan hur många knappar ska vi trycka på? Vi måste klicka där upp också. Eller måste vi det? Vi har ju nyckeln. Ja, vi har ju nyckeln. Så vad fan, därför är det knappar som existerar för? Åh, vi måste akta oss. Nej! Men vänta, knapparna kanske bara är en lurendrejeri. Är de höjer timer? Kanske bara. Nej, säg. De höjer timer. Okej, men hämta nyckeln nu då. Klara dig. Vi måste springa till höger. Vi är köra. Vi måste gå till höger. Ja. Men hur fan fastnar ni där? Ja, men det finns en spricka. Ni måste boosta upp. Okej. Då har vi. Okej, så jag och Lin drar till vänster och sen... Exakt, och vi måste ge er screen space att kunna gå den vägen. Ja, men det är lugnt nu är det lugnt. Så, och sen boostar vi upp här nu. En till. Ja, så. Och sen går vi resten hit och så får vi bara låta... Jag tar dem här och så... Woop. Ja, ni rör då. Eller, du kan ju... Ja, du kan gå då. Så, gå till höger. Röd kunde ju hoppat ner också, så det behöver inte gå det hållet. Hoppa över oss. Kan inte komma förbi. Och så in. Jävla fan. Nej, men det där var rätt lugnt, känner jag. Det här spelet är ju rätt chill. Jävlar. Vänta. Vi studsar ju för fan runt här. Okej, vi måste teamworka upp till toppen. Okej, hoppa på mig. Eller där. Hoppa Keyas, hoppa jag. Och så hoppar du. Vi behöver 3. Det står still. Nu hit. Okej, jag kommer. Och så är det lyckat där. Så har du kan öppna dörren. In med den!
Nej! Okej. Jag hoppar upp och är redo att boosta någon direkt. Jag är står still här. Okej, jag kommer upp här också. Vänta. Upp, upp, upp. Så. Jävlar. Så, nu behövs det boost på andra sen. Ja, jag kommer. Hoppa upp. Och sen tar ni dem. Och sen direkt tar nyckeln i mitten. Ja, du tar nyckeln. Och sen på er lite så ni kan hoppa. Och så. Så, och nu. Kom igen, kom igen. Varför är det alltid mindre 4 sekunder kvar? Att ni är pros, Linds. Det måste ju vara lite spännande. Ja. Sista nu. Oh, det är knappar som ger tid igen. Okej, så vi ska alltså konstant. Och sen där är nyckeln. Okej. Kan man... Vad är det här? Ja, vi behöver 2 för varje. Vi behöver mer personer längre upp. Okej, så 2 för varje. Så en längst ner behövs ju bara. Och sen 2 på resten. Det behövs bara en längst upp också. Ja. Ja, en längst ner. Innan vi tar oss upp igen. 2 per innan tiden är slut. Ja, vi kanske hinner om vi är snabba. Vänta, vänta, jag försöker. Nej. Där hoppar bara på mig. Okej. Okej, så så fort låt Paul öppna dörren så alltså, min är ensam min där, är men så fort det blir det är en längst upp, resten 2 så en längst ner. Jag är först så jag håller mig bara längst ner. Så jag står här, alla bara hoppar upp på mig och sen får ni boosta upp varann. Så första där så låter resten boosta upp. Och sen stannar gröna där. Marcus, du måste stanna med sjuan. Ja, man ska stanna med sjuan. Okay. Ja, en till måste stanna med en till måste stanna med. Nu. Och sen låter ni nyckeln gå först här och öppna. Vilka vet du? Alltså, men vad fan? Men vad fan? Det är lätt när man inte dör, men vad? Okej, nu. Jag kunde få alla klossar ner på mig sen pressa. Men där hade vi mer tid kvar. Ja, vi hade asmycket tid. Ja, det där var typ den lättaste, men den skulle vara den svåraste. Ja, sen där var ju inte en stressig. Alltså. Ja, men det är bara att det skulle bli kaos om inte nyckeln gick först.